Marcus, det kan vara en val på gång. Du kan ju komma upp om du kan. Det var en val, på riktigt. Jag lovar. For sure. Yes, like this much over. Yeah, for sure. For how long time are they under the water? Usually are they... It depends on the type. Okay. Yeah. Ja, ni får väl hojta till då om ni ser den igen. Men det är sjukt att den inte syns mer. Då börjar jag ju tvivla på mig själv. Hur såg den ut, var den? Ja, men jag såg ju bara ryggen. Men Thomas, hörde du att Anna sa att man hade sett en val? Ja, jag tror jag stod och styrde då. Och en annan stod bakom mig. Var skrek hon? Jag kunde ju inte se någonting, för jag vände på huvudet, men jag såg ingen val. Men... Nej, tyvärr var det ingen som såg det. Nej, det är ju det. Det är ju det. Kan det ha varit en guldmakrill? Nej, det kan det inte ha varit. Det kan inte ha varit liksom en fisk? Nej. Vad var det för färg? Den var svart. Mm-hmm. Liksom stor. Ja. Ja, men jag såg ju en val. Helt säkert. Tyvärr var det så att jag var den enda som såg den. Och då ställer det till lite problem, för då blir de andra lite avundsjuka och sådär. Och då misstror de mig lite. Men det är liksom sånt man får köpa när man ser något som alla vill se. Så men jag såg den. Lite av den, men ändå. Ingen ubåt då? Va? Ingen ubåt? Nej, sluta nu. Vi lägger ner det här samtalet. Jag förstår att det är lite känsligt på en sån här båt när det är det enda vi letar efter. Men jag har sett en val. Ja, vi får börja hjälpas åt, tror jag. För att om jag ser en till nu och ingen annan ser den. Nej, jag vet. Typ om du står här själv och så kört. Kommer det komma upp liksom en blåval med tre kalvar. Ja. Och ser man sånt att dyka ner precis när vi kommer. Ja. Då kommer du bli galen. Ja, då blir jag galen.